er i allmänhet. Det är också lite grann en förklaring om vem jag är och kanske också varför. Vem är du varför? Jonas Strömberg. Varför? När jag kom till denna jorden så det genomfrusna jorden var det så kallt att solen tändes för sin sken. Gick från en ofens paradis till en värld av snö och is. Jag bytte kött och blod mot glas och sten. På vissa sätt är alla lika, när vi föds så vill vi skrika, men från mig hördes inget alls. I livets andra första del hade någonting gått fel. Jag hade navelsträngen virad runt min hals. Men läkaren sa, bli inte rädd, för än ingen skada skedd. Risken att han stryps är minimal. Han är ju övrigt sund och frisk, vill för nästan ingen risk att han ska bli någonting annat än normal. Och det första jag kan minnas ifrån tillvaron av att finnas, jag skrattar högt och alla tittar på. Hela bilden är rätt vag, men jag vet vad denna dag jag hade lyckats lära mig att gå. Men i samma ögonblick som jag för första gången gick för det som iver, rent utav ett tvång, direkt som foten sattes ner ville jag göra någonting mer. Det var dags för mig att sätta av i språng. Och ni fattar säkert att jag föll och att balansen inte höll. Men fattar det, det gjorde inte jag. Jag stod på ända fullklädd askel och krälade som en mask. Så skrek jag mot vår jord. Jag skrek för utan ord. Vadå? Ge mig ett A, D, H, D och stämpla mig i pannan så att bara man kan se. Kalla det för sjukdom eller skadat DNA, det finns ändå ingen botemedel. Det är lika bra, ge mig A, D, H, D. Borderline och damp, kom igen och ge mig alla tre. Elektriska extaser och pulserande panik. Jag föddes tyst, jag lever med ett skrik. I början av mitt liv kallade man mig för kreativ. Då såg man energin som någonting gott. Jag fick ju människor att leda och var det lätt att överse med ett och annat raseriutbrott. Men snart blev tonen tvärare från päron och från lärare. De sa, du måste kunna sitta still. Och jag svarade, vad fan, sitta still eller klart jag kan. Det är dessvärre ingenting jag vill. Och när jag en gång tappade med ton, då startade min revolution. Ingen skulle någonsin mer få säga vem jag var. Jag var en enmansmonarki, obegränsat fri. Hade någon problem med detta kunde de ju alltid sätta på mig A, D, H, D. Och ställa mig i pannan så att bara man kan se. Kalla det för sjukdom eller skadat DNA. Det finns ändå ingen botemedel, det är lika bra. Och ge mig A, D, H, D. Borderline och damp, kom igen och ge mig alla tre. Med elektriska extaser och pulserande panik. Jag föddes tyst, jag lever med ett skrik. Jag är en pajas och en clown, en fiolspelande fan. Ser ditt hjärta och vårt samhälle i brand. Jag steppar runt på ömma tår, vill jämta mera än jag får. Räck med ett finger, ska jag bita av din hand. Ja, jag rusar genom livet, passionerat, överdrivet. Jag är en kyr på tjack i en porslinsbutik. Jag är som månen full och rund, jag är en rabiesmittad hund. Väcker död och jag trampar över lik. 220 vilopuls, jag reagerar på impuls. Kliver över varje gräns och barriär. Och jag vill inte skrämmas, men jag vägrar också skämmas för den människa jag var och den jag är. Vad jag hatar hett, jag älskar fritt. Av och på svart och vitt, och kanske jag sjuk, vad vet väl jag. Mitt diagnosalternativ är att jag faktiskt är villig. Och ifall detta retar så är orden som ni letar efter ADHD. Stämpla mig i pannan så att bara en kan se. Kalla det för sjukdom eller skadat DNA. Finns ändå ingen botemedel, det är lika bra. Och ge mig ADHD. Borderline och damp, kom igen och ge mig alla tre. Elektriska extaser och pulserande panik. Jag föddes tyst, jag lever med skrik. Loke! Strike a pose! Nice! Det blev den. Åh, okay. Oh, vad gott på skidor.